Ta era platser. Vi har ju inlett den här dagen och gått ut med internationella utblickar. Vi har diskuterat säkerhetspolitik både internationellt och nationellt. Och nu ska vi krympa perspektivet något. Vi ska nämligen titta på medier och olika medieformer och mediers makt. Och hur agerar man i en värld där medierna blir mer och mer fragmentariserade, där vi använder olika källor för kunskapsinhämtning. Hur når vi ut med information? Hur säkerställer vi att den information som går ut är korrekt och riktig, och vad händer om den inte är det? Och det här passet kommer ju att vara då till strax efter klockan 18. Vi kommer att få lyssna på forskare, vi kommer att få lyssna på lite ungdomspolitiker och vi kommer att få lyssna på mediepersoner. Och som jag har sagt tidigare, det är bara att skicka in sms-frågor, och är det så att ni vill ställa frågor från publiken så har vi mikrofonen där. Så passa på att skicka in frågor så ska vi se till att försöka få upp dem här på scen. Men först ska jag vilja hälsa välkommen till Oskar Westlund som är docent vid JMG vid Göteborgs universitet, och du har forskat, eller du forskar kring det här om medier och har funderat en del på mediers roll i vardag och kris. Varsågod. Tack så mycket. Ers majestät, herr president, statsministern och övriga medverkande idag. Tack för att jag får vara här, Folk och Försvar. Jag är väldigt glad. Var vid den här väldigt intressanta konferensen och ska ge en kort inblick från en forskares perspektiv kring mediernas roll i vardag och i kris. Och det här är något man har forskat kring på många olika sätt. Man har forskat kring hur medier har effekter på oss. Man har forskat kring hur medier används för olika typer av funktioner och ger oss olika typer av tillfredsställelser. Med framväxten av digitala medier så har man diskuterat liv i en sorts offline-värld och en online-värld. Men senare forskning pekar i ganska hög grad mot att vi lever medieliv. Medierna är allestädes närvarande i vår vardag. Och det är väldigt, väldigt svårt att separera våra liv från medierna. Det sättet som vi ser på vår omvärld skapas i många avseenden genom de medierna vi använder. Att vi ser världen utifrån olika typer av skärmar. Och det är en viktig utgångspunkt när det handlar om att förstå mediernas roll för hur vi skapar oss bilder av säkerhetspolitik, försvaret, stora krissituationer eller allmänna nyhetsflöden och politiken. Jag kommer att prata idag en del utifrån empirisk forskning där vi faktiskt kan titta på siffror kring vad som har skett. Mycket utifrån SOM-institutets forskning som vi bedriver vid JMG, en av de två universitet som jag är verksam vid. Och jag kommer framförallt att peka på en del siffror utifrån vardagslivet och en del utifrån krissituationer. Man kan säga att när vi tittar på den långtgående utvecklingen över tid, som startades 1986 med de här årliga återkommande postalundersökningarna representativa för svenska befolkningen 16-85 år, så har det skett ganska mycket under den här tidsperioden. Vi har sett att de traditionella nyhetsmedierna överlag har behållit en ganska stark position, men att dagspressen har tappat mark i synnerhet under 2000-talet. Och där vi ser stora förskjutningar. Vi har också sett i synnerhet under senare år att digitala medier, först nättidningar, senare också mobila medier, surfplattor inte minst under det senaste året, och även sociala medier har vunnit kraft i hur vi orienterar oss i vår omvärld och hur vi kommunicerar med varandra. Det här skiljer sig givetvis mellan olika grupper och över tid, som statsminister Reinfeldt mycket väl påtalade här tidigare under dagen. Om vi tittar lite närmare på ett specifikt exempel och som kommer att fördjupas något ytterligare sen när chefredaktör Thomas Mattsson äntrar scenen, är kvällspressens utveckling. Kvällspressen är lite speciell så tillvida att man köper lösnummersålda tidningar varje dag. Den är också speciell så tillvida att svenska kvällspressen har varit mycket framgångsrika att satsa på
på digitalt. När det gäller både mobilt, plattor och internet, så i jämförelse med många andra länder så har man kommit långt. En kollega vid JMG, Mattias Färdegö, vi har studerat det här och försökt analysera huruvida man endast använder en kanal eller inte. Och med regelbunden användning som vi har som mått här, så tittar vi då på 3 dagar i veckan. Över tid så ser vi att papperstidningarna har tappat ganska mycket när det gäller den regelbundna användningen hos den svenska befolkningen. Vi ser att under en tidsperiod så ökade nättidningsanvändningen. Men under senare tid så har nättidningsanvändningen via dator faktiskt minskat. Till förmån för att mobilen har blivit en allt viktigare plattform genom vilken vi tar del av nyheten. Självklart känner vi igen det här från ett egna beteende. Men här har vi alltså empiriska siffror. Den här utvecklingen har givetvis fortsatt sedan vi samlade in de här data från 2012, vilket kommer att se nya data. Cross media handlar om att man kombinerar olika typer av plattformar här. Det handlar om att man på en regelbunden basis använder flera av de här plattformarna samtidigt. Och det är en ganska viktig fråga, för att när journalistiken och nyhetsrapporteringen går ut i flera olika kanaler så måste journalister och redaktörer göra överväganden över vilka nyheter som ska publiceras var. Som också får konsekvenser för de nyheter som faktiskt medborgarna tar del av. Som gestaltar samhället på olika sätt. Jag vill leda över till att vi tittar lite mer specifikt på vad som har hänt mellan 2010 och 2012 när det gäller kvällspressen. De här data här visar de som faktiskt är regelbundna användare i någon form och hur de fördelar sig. Det är drygt 4 av 10 svenskar som tar del av kvällspressen regelbundet. 2010 så var det 29% som uppgav att de tog del av kvällspressen regelbundet. 53% uppgav att de gjorde så via en dator. Men kombinationsanvändningen, crossmedia-användningen, var ganska låg. Den mest framträdande crossmedia-användningen var att man kombinerade papper med dator. Eller dator med mobil. När vi tittar på resultaten för 2012 så ser vi att det är otroligt stora skillnader. Vi ser att de som uppger att de endast läser en papperstidning har minskat från 29% till 21%. Vi ser att de som uppger att de endast tar del av kvällspressen via en dator har minskat till 33%. Här sker en kannibalisering, och det som framförallt står bakom den här kannibaliseringen är att vi vänder oss mer och mer till mobilen. Vi ser här att de som kombinerar datorn med mobilen är 16%. Och att de som använder endast mobilen för att ta del av kvällspressen var 12%. Sedan de här siffrorna samlades in så har vi sett en fortsatt utveckling för mobilanvändning och på senare tid även att allt fler tar del av de här nyheterna via surfplattor. Och det här förändrar hur vi faktiskt får vår världsbild genom nyhetsmedierna. Och det här kan ju i förlängningen också appliceras till hur man tar del av nyheter via andra typer av nyhetsmedier. Eftersom förändringarna hos kvällspressen historiskt sett ofta föregår förändringar för andra traditionella nyhetsmedier. Men vår medieanvändning vid vardagslivet, den skiljer sig faktiskt något från hur den ser ut vid kriser. Samhällskriser, när stora saker händer, om det så är stormar som vi har drabbats av under hösten, eller om det är giftiga gasutsläpp eller liknande. Och inom ramen för ett stort MSB-projekt som vi har, som vi kallar för kriskommunikation 2.0, så har vi tittat närmare på hur vardagliga medieanvändningen hänger samman med den användningen som man har vid kriser. Vi gör det här med massvis med olika typer av ansatser, men en kollega, Marina Gassett, och jag har utifrån SOM-data tittat närmare just på SOM-data. Och i en artikel så har vi lagt fram en modell där vi utifrån 2 teoretiska ansatser försöker närma oss det här. Vi har en sorts mediumcentrerad ansats där man hittar förklaringskraften i skillnader i medierna. Deras egenskaper, deras nisch, deras logik, deras förutsättningar för journalistiskt berättande, videoproduktion, bilder och liknande. Och vi har en ansats som grundar sig i sociologisk generationsforskning och föreställningen om att olika generationer i samhället använder medier på olika sätt. Man har olika rutiner som formas när vi växer upp, och de här upprätthåller vi när vi blir äldre. Varför vi skapar oss olika relationer med medier, och de här relationerna till medierna i vardagslivet styr sedan hur vi använder medierna när en kris uppstår. Den första
tesen här då med generationsspecifika ansatsen skulle vara att om man är 40-talist eller så kallad babyboomer skulle man vända sig till papperstidningar, radio och tv som man gör i vardagslivet. Medan den andra ansatsen, den mediumcentrerade ansatsen, skulle vara att det finns specifika nyhetsmedier som passar särskilt bra när en kris uppstår. Exempelvis att man vill ha snabb nyhetsuppdatering och att man skulle vända sig till nättidning eller till mobilen. Eller till radion för den delen om krisen innebär att batterierna tar slut i mobilen eller att bredbandet lägger ner. För att inte prata om alla de här detaljerna i statistiska data som vi tog fram ska jag visa hur vi placerar ut fyra generationer och deras medieanvändning i den här modellen utifrån våra empiriska resultat. Längst upp till vänster så har vi dotnets. Dotnets är den yngsta generationen, de som är födda från slutet av 70-talet eller senare. De använder vad vi kallar här för samtida medier. Framförallt då nättidning, mobil, i viss mån sociala medier. Generation X som var födda på mitten av 60-talet till slutet av 70-talet är något mer inriktade på de samtida digitala medierna men samtidigt som de kombinerar det här med traditionella nyhetsmedier. Och det här avser då i vardagslivet. Baby boomers som är födda från 1946 till 1964. Baby boomers avser de då en våg av barnfödande populationen som skedde efter andra världskriget. De är orienterade mot de mer traditionella nyhetsmedierna men har samtidigt börjat utveckla en del vanor mot digitala medier. Medan The Dutifuls är ganska kraftfullt orienterade mot de traditionella nyhetsmedierna enbart. När vi då tittar på förskjutningen vid en kris, den föreställda medieanvändningen vid en kris, så ser vi att alla rör sig mer mot mitten. Och vi skulle ju vilja säga att det här ger uttryck för att vid en kris så får den svenska befolkningen, oavsett generationer, samma typ av upplevelse av nyhetsbevakningen. I större grad vänder man sig alltså till liknande nyhetsmedier. Och där digitala nyheter och tv står i topp, men där radion för många surrar i bakgrunden. Mer mot hyllans hörna. Mer mot att det här fragmentiserade medielandskapet faktiskt blir mer homogent. Om så för en liten stund. Och vilket vi skulle vilja påvisa är glada nyheter för alla kriskommunikatörer som brottas med hur man ska nå ut när människor använder medier på massa olika sätt. Tittar vi vidare så sker det ju faktiskt kriser. Man kan fundera på den betydelse som sociala medier och nyhetsmedier har relation till varandra. Jag skulle vilja likna upploppshändelser som den som skedde i Husby slutet på maj förra året som en form av viral marknadsföring. Där invånarna i Husby på ett mycket smart sätt har lyckats knäcka koden i vad som skapar uppmärksamhet. Likt företag som gör kraftfulla events för att sedan få förtjänad uppmärksamhet. För när kommunikationen uppstår i sociala medier kring något som är påtagligt så blir det svårt för nyhetsmedierna att undvika rapporteringen kring det hela. Och det här komplexa samspelet mellan nyhetsmedier och sociala medier är viktigt på många olika grunder. Inom ramen för vårt forskningsprojekt så åkte vi till Husby veckan efter. Vi gjorde panelenkäter och liknande också. Men i de intervjuerna jag själv gjorde så intervjuade jag bland annat utlandsfödda svenskar som berättar om hur de tog på sig att översätta artiklar i Expressen, Sveriges Radio, Aftonbladet och förmedla de här till sina vänner och familj på plats i Husby men också i deras hemländer som undrade vad som sker här. Där betydelsen av sociala medier kan ha en väldigt viktig funktion för nyhetsspridningen. Sociala medier kan ju också spela många andra viktiga funktioner såklart. Jag tyckte det var ganska enastående att se hur Twitter-användningen ökade i antalet användare i Turkiet från 2 till 11 miljoner på 15 dagar och de första 15 dagarna i upploppen i Turkiet i våras. Avslutningsvis så skulle jag kunna säga att involveringen i journalistiken har traditionellt sett involverat journalistiska aktörer. Aktörer som är med i de journalistiska aktiviteterna såsom observation, urval, skapande redigering, distribution och tolkande.
ser vi till användarna så har de traditionellt sett varit tämligen exkluderade. Forskning visar nu att de är mer inkluderade i den första fasen och i de sista två faserna med distribution och tolkande. Det finns också en tredje aktör som vi bör ta hänsyn till. Vad man kan kalla för teknologiska aktanter, de sociomateriella maskiner som möjliggör flerkanalspublicering och insamlande av data, insamlande av big data och digitala fotspår som kan möjliggöra bättre journalistik, större spridning, men som också innebär stora etiska överväganden. Och med det så vill jag tacka för er uppmärksamhet. Tack så mycket, Oskar. Jag hade bara en fundering innan vi ska släppa loss vår ungdomspanel här. Du nämnde ju här att man kunde vara mediacentrerad eller man var generationscentrerad. Äldre personer som jag vill lyssna på Sveriges Radio P1 och vi läser morgontidningar och papperstidningar medan de yngre går ut på sociala medier. Men blir det någon skillnad i hur budskapet som förmedlas mellan de här olika medierna? Eller är det samma budskap? Alltså förlorar man någonting? Vi tittar väldigt mycket på formerna, informationsbärarna. Men det kanske, informationsbärarna kanske är ointressant. Det intressanta är vilken information som går fram. Är det så att informationen som går fram i de sociala medierna är av en annan karaktär än den som går fram i de traditionella gammelmedierna? Ja, på en övergripande nivå så är det ju svårt att utkristallisera skillnaden mellan alla traditionella medier och sociala medier. Jag skulle vilja säga att den journalistik som publiceras på olika plattformar skiljer sig i fördjupning och kvalitet. En papperstidning exempelvis kan fokusera den fördjupade och den granskande journalistiken medan det kan vara mer allmännyheter på nätet. Och då blir det ju en skillnad i den typ av journalistik man tar del av. Det är också så att sociala medier i sig kan ju vara allt från snabba tweets till referenser i traditionella nyhetsmedier, där man hjälper varandra att uppmärksamma viktig nyhetsrapportering som kanske går långt bortom de nyhetskanaler som man annars skulle nått till. Och då kan ju sociala medier spela en otroligt viktig funktion för att orientera sig. Det som vi ser i SOM-datan och som också påvisades i en ny studie som publicerades i Oxford från 8 länder är att väldigt få, en sorts normativt budskap, men relativt få i relation till nyhetsmedier som radio, tv och tidningar vänder sig till sociala medier för att få information och nyheter. Då vänder man istället sig till nyhetsmedierna. Däremot så kan sociala medier möjliggöra spridning och diskussion av det här. Du nämnde ju också en krissituation, för man kan ju tänka då traditionellt en krissituation, då slår ju folk på tvn eller så lyssnar man på P1 och så lyssnar man på meddelarna som går ut därifrån. Och då kan man ju vara lite orolig huruvida man ska nå de här yngre som normalt inte gör. Det visar ju nu att även yngre, att man börjar närma sig de här rikslikarna så att säga. Men kan det vara så att och det innebär ju naturligtvis att man får arbeta på lite annat vis från myndigheter för att nå ut och annat. Men kan det vara så att en styrka också just det här att man faktiskt gått över mer från papperstidning över via dator nu till mobilen, att man når ut väldigt, väldigt snabbt? Det tycker jag absolut. Jag tycker det finns överlag framförallt fördelar med den mediekonsumtion som vi har. Alltså för myndighetsutövare, kriskommunikatörer och annonsörer och liknande så är det en utmaning med det fragmentiserade medielandskapet vi har. Men för den enskilda medborgaren och mediekonsumenten så är ju dagens medielandskap egentligen bättre än någonsin. Vi ska säga tack till dig så länge, tack. Oskar. Varsågod och sitt ner. Vi kan väl ge dem en applåd. Så ska jag be att få hälsa välkommen upp här på scen Sara Skyttedal som är förbundsordförande för KDU, Gabriel Wikström som är förbundsordförande i SSU och Gustav Nipe som är förbundsordförande i Ung Pirat. För ni tillhör den här yngre generationen som arbetar med media på ett annat vis samtidigt som ni är aktiva politiker och också måna om att nå ut med berättelser och mer budskap och tolkningar. Vi hörde här nu Oskar visa lite grann på skillnad mellan generationer och det är kanske inte så mycket att undra över heller. Men kan det få konsekvenser det här vad det är för budskap som man får fram? Jag vet inte om vi ska börja med dig Gabriel. Vad är dina reflektioner? Ja, nej, men jag kan väl börja den änden att jag tror att den här diskussionen som har varit under flera år om gammelmedias förestående död, den tycker jag är kraftigt överdriven.
Jag tror att traditionell media har ett väldigt stort inflytande och väldigt stor makt också idag. Men det utövas och ser annorlunda ut än vad det har gjort tidigare. Till exempel så spelar enskilda journalister en mycket större roll idag än vad man har gjort tidigare. Det är inte bara tidningens egen varumärke som spelar roll, utan just det enskilda personer. Och om de flyttar till en konkurrent eller så flyttar också en del av läsarna med. Man måste också förhålla sig till att tidigare så kunde en DN-debatt, då var liksom DN klar när man hade satt tidningen och skickat den på tryck och den var distribuerad till prenumeranterna. Och då hade man liksom gjort sitt. Men idag så måste man vara intresserad av hur den sprids också i sociala medier bland annat. Och man måste också vara beredd på att, tror jag, i högre utsträckning än tidigare försvara sina publicistiska beslut. Och det är inte minst någonting vi har sett prov på de senaste veckorna med uppmärksammade annonser och annat. Så man har lika mycket makt som förut, men man måste jobba på flera fronter för att så att säga bibehålla sin ställning och bibehålla sin makt i det nya medielandskapet. Och det ger ju naturligtvis också oss som aktörer i det här medielandskapet andra förutsättningar, både positivt och negativt, för att få ut vårt budskap i vår tur. Ska vi höra med dig då, Sara Skyttedal. Det fanns ju i alla fall tidigare en föreställning, en liten rädsla för att ungdomar, när man arbetar med digitala medier, med sociala medier, man struntar de här gamla medierna, man struntar de här informationskanalerna, man liksom lever i sina egna isolat och liksom umgås egentligen bara med dem som tycker ungefär likadant som en själv och har ungefär samma uppfattningar som en själv. Och man bygger en världsbild som blir väldigt, väldigt speciell och där man egentligen inte kommunicerar med det omgivande samhället. Hur ser du på det? Är det en överdriven hotbild eller finns någonting i det? Vad kan man göra? Jag tror att det är en överdriven hotbild. Jag tror att det handlar mer om att man i olika skeden i livet intresserar sig för olika typer av kommunikationssätt. Jag tror inte att traditionell media är dödsdömd för all framtid. Men det kanske tar lite tid att sälja in hos den yngre generationen. Men jag skulle vilja diskutera lite grann vilken omfattning traditionell media och spelar när det gäller försvarsfrågan. För att det är ändå det vi är här för att diskutera när det gäller försvarsdebatten. Och där kan man ändå konstatera att medias intresse för försvarsfrågan tidigare har varit väldigt begränsat, för att inte säga obefintligt. Där har vi sett ett antal försvarsbloggar som kommer fram som är mer av det nya och som sätter det här tydligt på agendan. Försvarsfrågan har också varit inte direkt på väldigt särskilt många politikers agenda heller, inte ens den sittande regeringen. Egentligen kan man ju säga att det är liksom den ideologi som fått styra över både debatten och försvarets vägriktning. Det är liksom pacifismen. Det är en ideologi som tyvärr finns förespråkad inom både socialdemokratin och hos flera liberaler. Idag är det uppenbart dock att det är mest hos Miljöpartiet som det här finns. Jag tycker det är ganska skrämmande åsikt. Och pacifism är för mig en idé som skrämmer mer än alla kärnvapenstater tillsammans. Och basen för pacifismen är egentligen tanken om att ifall alla ens politiska förslag blir fullt implementerade så skulle det leda till total harmoni och världsfred. Vapen blir helt överflödiga. I år är det ju 100 år sedan första världskriget inleddes. I fjol besökte jag västfronten och där såg jag krigsspåren som fortfarande är tydliga vid Somme och Verdun. Vid benhuset i Doumont förbereddes en begravning för några av de kroppar som man fortfarande med skrämmande regelbundenhet hittar i trakterna. Där är kriget och försvaret ständigt i atmosfären oavsett vad man vill. Efter kriget så var det många som trodde att det aldrig mer skulle bli krig. Jag kan förstå att man, när man vittnade de fasansfulla följderna av det slutgiltiga, av det stora kriget, trodde att det var den slutgiltiga urladdningen. Efter det så bildade man Nationernas förbund i fredens tecken och som många såg som en magisk fredslösning, på samma sätt som EU idag i mångas ögon är den absoluta magiska garanten för fred i Europa. Och i Sverige så hördes ju tongångarna om den eviga freden. Det var en attityd som ledde fram till 1925 års försvarsbeslut. Det kraftfulla nedrustningsbeslutet, minskningen i värnpliktssystemet, den stora regimentsdöden. Och det var ju hyfsad politisk enighet om det här. Högern ville, då liksom nu, rusta ner. Men inte riktigt lika mycket som Socialdemokraterna, såklart. Det talades om att det var den ekonomiska situationen som krävde det nedrustningsbeslutet. Försvaret som budgetregulator föddes redan då. Sen kom andra världskriget.
Och de pacifistiska analyserna slängdes över bord. Man kan undra när det kommer hända nu. Under 1900-talet är det min bedömning att det bara egentligen lokalmedia som har varit den enda som har bromsat nedrustningen av försvaret och som bidragit till en annan syn i försvarsdebatten. Dock inte med grund i försvarsanalyser utan av regionalpolitiska skäl och förlusten av arbetstillfällen. Det är väldigt få som ger sig in i den här debatten om försvaret. Och jag hoppas att det som började med förra vårens försvarsdebatt och några av de incidenter kommer göra att den här diskussionen lyfts i alla fall. Jag tror att de flesta politiker som nu svänger inte gör det av genuin omtanke om försvaret. Menar du att media har svikit sin uppgift när det gäller att diskutera svensk säkerhetspolitik? Jag tycker att det är många som har svikit. Jag ser dock att det finns ett hopp hos media idag. Framförallt hos till exempel journalistik som finns hos Svenska Dagbladet under ledning av Mikael Holmström och tidigare Claes Arvidsson har varit väldigt uppmuntrande för att lyfta frågan. Behöver kanske inte namnge alla som har varit inne, men ja. Rent generellt tycker jag att vi diskuterar fel frågor. Jag tycker inte det har synliggjorts tillräckligt att de enorma brister som finns i försvaret idag. Att statsminister kan stå här idag och säga att vi satsar på försvaret, det tycker jag är anmärkningsvärt och att man kommer undan väldigt mycket i media. Jag hoppas att vi ser skarpa, pålästa journalister som vågar ställa politikerna mot väggen. Ställa konkreta, tuffa frågor och se till att man får svar. Demokratin gynnar ju inte försvaret. Varken väljare eller politiker tenderar att prioritera frågan till rätt nivå. Och därför så är enda hoppet kanske journalisterna. Jag hoppas det. Gustav Nipe, du är förbundsordförande för Ung Pirat. Ni arbetar ju väldigt mycket med de nya medierna och har använt mycket av dem. Mm. Hur ser du när det gäller makten? Vem är det som sätter dagordningen idag? Alltså det är fortfarande de stora drakarna som sätter makten, skulle jag hävda. Och det är bra ibland, men ibland är det också väldigt dåligt. Det är bra när man för, jag skulle kunna säga, för kvalitativ journalistik. Och med det kan man ju mena att jag skulle vilja säga att det är journalistik. Journalistik handlar om att skriva saker som andra människor inte vill att man ska skriva. Allt annat är PR. Ett bra exempel är när Edward Snowden läckte dokumentet till journalisten på The Guardian. Det tror jag är bra journalistik. Och den typen av journalistik tror jag krävs för att landskapet har förändrats ganska mycket. Fler och fler myndigheter och företag rekryterar kommunikatörer och pressekreterare med arbetsuppgifter att föra ut ett visst budskap. Och för att ta sig igenom det här liksom bruset av PR så tror jag att man bör hitta på mer den typen av grejer för att nå fram helt enkelt. Men du säger då att det fortfarande är de stora drakarna och då pratar vi lite grann om gamla media som sätter dagordningen. Men du är ju själv resultat, eller ditt parti är ju faktiskt resultat av en väldigt effektiv informationsspridning via sociala medier som ligger helt vid sidan om. Ja, nej, den finns. Men jag skulle vilja säga att det är fortfarande viktigt om man pratar liksom på ett stort maktperspektiv. Vilka som styr så är det, tror jag, fortfarande de stora drakarna. Men det kommer ju underifrån. Man pratar om mycket när det var upplopp i arabiska våren. Att det var sociala medier som bidrog till den saken. Jag vet inte riktigt om man kan dra den slutsatsen så långt. Men jag tror också att problemet är att vi från kanske västvärlden, vi ser ju att de här verktygen som tillhör oss, att de skulle vara jättevärdefulla och därmed kanske vi ger dem ibland en större betydelse än vad de har. Exempelvis Facebook och Twitter. Mm. Gabriel, vi hörde ju här Oskar Westlund berättade om Husby och hur vi såg händelsen i Husby. Och det var ju tyst och helt plötsligt bara exploderade och det brann bilar och det var väldigt mycket mediebevakning och annat där. Vad var dina tankar när du såg det här och när du hörde om detta i Husby? Ja, det och var ju dina tankar när det gäller medias roll också? När det gäller medias roll, ja, lite cyniskt till att börja med måste jag säga. Det är för att jag kände så här att okej, nu är det värt att bevaka de utmaningar som man har i förorten när det så att säga bränns bilar. Men man har väldigt lite bevakning och väldigt lite skildring av de människor som bor i förorten och vilka livsförutsättningar man har när det inte bränns bilar. Jag tycker att det är väldigt intressant den här tesen som Oskar drev här att man, för att komma ut i media, för att bli uppmärksammad, för att bli synliggjord så behöver man bränna bilar och starta upplopp. Och
Det där är ju en förklaringsmodell vi många gånger har när det gäller enskilda individer. Att den och den är strulig därför att man vill ha uppmärksamhet, därför att man vill bli synliggjord. Och sen så kan man applicera det på ett större samhälle. Det är ju inte så enkelt, va? Men det är ändå väldigt intressant att se. Och det är liksom intressant att dra den tesen lite vidare. Nu kanske jag helt misstolkar Oskars tes, men om media hade en större närvaro i förorten jämt, skulle vi då se den här typen av kravaller? Om förortens problem lyftes upp högre på den politiska dagordningen, om man diskuterar utifrån de förutsättningar som finns i förorten, skulle vi då se den här typen av kravaller? Men när du säger, och det kan ni göra andra svar på också, när vi säger man, om man diskuterar, alltså idag är ju trösklarna faktiskt för att lägga ut sina berättelser och berätta om sin verklighet och nå ut är ju oerhört låga. Vem som helst kan lägga upp en webbsida till egentligen nästan ingen kostnad alls. Man kan gå in på olika sociala medier och sprida. Måste det vara de traditionella medierna som placerar ut en lokalredaktion? Varför når man inte ut med de här berättelserna bredare? Nej, men jag tror att, och vi har varit ganska överens i den här panelen om att det fortfarande är traditionell media som i mångt och mycket sätter dagordningen och som man vänder sig till när det verkligen bränner till. Och varför gör man det? Jo, min hemsnickrade teori, och ni får gärna säga emot mig, men det bygger på att man behöver någon form av organiserad, professionaliserad redaktion som ändå kan kvalitetssäkra informationen. För varför dyker då inte, när det nu finns alla de här kanalerna som du beskriver, varför uppmärksammar vi inte fler samhällsproblem som sen helt plötsligt ramlar ner i vårt knä? Jo, det drängs ju all annan information. Och det är till det vi behöver den organiserade bevakningen, just för att fortfarande sortera informationen. Jag skulle vilja säga att det är ännu viktigare idag när alla kan i princip driva sin egen tidning via sin blogg eller Twitterkonto, att vi har organiserad behandling av den informationen som kommer in, så att vi någonstans får en kvalitetsgranskning och vet att den här informationen som jag nu får, den är kollad, källorna är kollade, jag kan lita på den i ganska stor utsträckning. Mm. Skulle vi avslutningsvis innan jag släpper ner Sara och Gustav, skulle vi höra, vi kommer ju i nästa panel här för att lyssna till lite myndighetsrepresentanter, och tittar man på svenska myndigheter så har ju de blivit oerhört mycket mer proaktiva än man var tidigare. Tidigare var man kanske mer reaktiv och gick ut och svarade eller producerade något pressmeddelande när något nytt förslag lades fram, och nu är man ute och bearbetar och sådär. Hur ser ni på det? Ja, jag tycker att det är positivt att, att myndigheter arbetar proaktivt för att informera allmänheten. Men jag tror inte att man kommer bort från att... Jag delar inte riktigt Gabriels analys om att man så att säga kan förebygga hur mycket som helst. Jag tycker att det är ganska uppenbart att media är väldigt mycket incidentstyrd. Det är sagt till större omfattade incidenter för att det ska få det här stora intresset till sig. Oavsett om det är ryska påsken som skapar ett försvarsintresse eller om det är Husby. Husby var ett extremt exempel. Jag är jätteintresserad av att prata om förorten. Jag är själv uppväxt i ett miljonprogramsområde. Men helt plötsligt så fick jag vara med Al Jazeera och prata om det. Det krävdes den här enorma liksom, uppmärksamheten, och det födde någonstans sig själv. Jag önskar att media liksom, arbetade på ett annat sätt, men jag vet inte om man kommer ifrån det. Men när det väl inträffar olyckliga saker så kan det ibland få upp viktiga saker på dagordningen, och det kan man minst vara tacksam över att det finns två sidor av myntet. Gustav, du kommer faktiskt få sista ordet i den här panelen. Mm. Och jag är glad att det blev det här ämnet, för ända sedan förra Folk och Försvar så var en händelse på förra krigskonferensen som jag har gått och funderat mycket på. Och det var när NATOs generalsekreterare Anders Fogh Rasmussen stod här uppe och pratade. Och så blev det mycket diskussion om att han sa att på presskonferensen att artikel 5 säger att NATO kommer bara försvara länder som är medlemmar i NATO. Och du försökte pressa dem ganska mycket även här uppe på scen om hur det verkligen låg till ifall Sverige skulle bli anfallna. Tyckte du att jag lyckades? Du gjorde ett försök, men jag lovar att alla som var här inne i det här rummet och såg den här filmen såg att han blinkade och skrattade ganska mycket och sa mellan raderna, ni vet egentligen hur det ligger till om Sverige skulle bli anfallna. Men det var inte en enda journalist som skrev det dagen efter tidningen, utan det var det krigsrubrik att NATO kommer bara hjälpa till om Sverige är medlemmar i NATO. Det tyckte inte jag alls det var hela sanningen. Så att ett problem är att media hugger ju bara på de här skräckscenarierna, det är bland annat extremt, och även så här Husby-situationen talar om det. Men det kanske inte var NATO-generalen som skrattade där. Det kanske var den danska medborgaren Fogh Rasmussen som skrattade där. Ja. Det vet man inte. Vi säger tack så mycket till er panelen. Tack så mycket Sara Skyttedal, Gabriel Wikström, Gustav Nipen.
Vi ska gå vidare på en diskussion här om hur vi formar vår världsbild, och jag ska be att vi hälsar välkommen till den första panelen först, och det är Erik Lagersten som är informationsdirektör vid Försvarsmakten. Det är Svante Wäger som är kommunikationsdirektör vid MSB, och det är Anna-Maria Böök som är blivande TF-kommunikationsdirektör på Rikspolisstyrelsen. Varsågod, ta plats. Och vi pratar ju en del om medier och mediernas förändrade roll, och vi fick ju se Oskar här hur han berättade hur man, ja, hur fragmentariserat medielandskapet håller på att bli och vilka effekter och konsekvenser detta får. Och jag skulle nog vilja börja med er allihop. Ni är ju kommunikationsdirektör och informationsdirektör. För 10 år sedan så hade man kanske haft en informationssekreterare vid myndigheterna. Idag har man informationsdirektörer som sitter direkt i den verkställande ledningen. Är detta resultat av det förändrade mediebilden och förändrade medielandskapet? Och vilka fördelar och vilka eventuella nackdelar kan detta föra med sig? Jag vet inte vem som vill börja. Anna-Maria kanske? Du är kommunikationsstrateg också? Ja. Jag tror inte det har med det förändrade medielandskapet att göra först och främst, utan att insikten om att kommunikation är en viktig del, ett viktigt verktyg för ledning och styrning av en verksamhet. Så jag tycker snarare att jag tycker faktiskt det är en icke-fråga år 2014. Jag tycker det är självklart att myndigheter ska jobba professionellt med sin kommunikation. Mm. Och Erik, hur har din roll förändrats genom åren, och hur har informationsuppgifterna förändrats för Försvarsmakten genom åren? Ja, alltså vi har ju gått från att ha några sidor i telefonkatalogen där vi säger att om kriget kommer så ska man fylla vatten i badkaret, till att behöva berätta om vår verksamhet på ett sätt som gör att den är intressant och stimulerande och kanske locka till oss nya medarbetare. Så att det är klart att det är ju ett paradigmskifte. Sen om det beror på det nya medieklimatet, det kan ju vara så. Men Försvarsmakten är ju 55 000 medarbetare frivilliga i grunden. Och det är klart att det behövs en professionell informationstjänst, organisation, precis som i alla andra stora organisationer. Mm. Och hur ser ni på MSB? Jag tror att alla myndigheter har ett uppdrag som innebär att man ska påverka världen utanför den egna organisationen på ett eller annat sätt. I viss utsträckning kanske man har stöd av lagar och regler och kan utge föreskrifter och annat. Man kanske kan stimulera med pengar och så vidare. Men i väldigt stor utsträckning så handlar det ju om att kommunicera, att sprida kunskap, att förmedla en bild och kunna dela en bild om vad som behöver göras med andra som också måste medverka i det arbetet. Och det gäller inom nästan alla politikområden. Det är väldigt tydligt inom vårt område där det är väldigt många aktörer i samhället som måste agera för att samhällets beredskap ska bli bättre. Kommuner, landsting, myndigheter, näringsliv. Mm. Har det blivit svårare att nå ut, eller har det blivit lättare att nå ut, eller har det blivit bara jobbigare att nå ut? Det är väl ingen idag myndighet som tänker att om vi skickar ut ett brev så kommer det hända en massa saker. Och går man kanske inte 10 år, men lite längre tillbaka, så var det kanske mer så det såg ut. Utan nu handlar det om att faktiskt aktivt skapa en förståelse, en medvetenhet och en gemensam bild av hur verkligheten ser ut, så långt det är möjligt, för att kunna stimulera ett agerande hos dem man samarbetar med. Och i viss utsträckning är det samma sak i förhållande till allmänheten också när man kommunicerar med medborgarna. Att man måste ha ett betydligt mer aktivt tilltal, även som myndighet. Mm. Erik, du nämnde ju här att det här är ju ett medel just i kommunikationen och dialogen och komma ut, att det är också ett medel för rekrytering och så. Hur viktigt är det och hur arbetar ni där? Hur viktigt rekryteringen är? Hur viktiga de här sociala medierna är för rekryteringen och hur arbetar? Vi rekryterar ju förhoppningsvis ett tvärsnitt av Sveriges befolkning. Kvinnor och tjejer, män, utom europeisk bakgrund, vad som helst. Och det innebär att om vi ska nå dem, då måste vi kommunicera på det sätt som de önskar. Inte på det sätt som vi skulle kanske enklast önska, skicka fram ÖB TV där han säger några välvalda ord. Utan vi behöver ju anpassa oss till mottagarens behov. Hur konsumerar de här unga killarna och tjejerna? Hur konsumerar de information? Och då blir valet inte om vi ska, utan det blir självklart. Vi måste ta för oss på de ytor där människor konsumerar information. Och då har myndigheten bara att anpassa sig till det eller lämna walkover. Och vi har valt att, ja, då kliver vi in på den. Så att vi är otroligt aktiva på sociala medier och ser till att vi finns där, svarar på frågor, att vi tillhandahåller information på det sätt som man vill konsumera information. Men ni har ju bland annat också knutit kontakter med så kallade tjejbloggar och annat. Ja, nej, men det är ju en informationsdirektör, även om jag är väldigt stolt över att vara informationsdirektör, har ju
kanske i målgruppen 16-20-åriga tjejer eller något lägre trovärdighet än en tjej i motsvarande ålder. Och vill man få unga tjejer till exempel att börja fundera över men ett yrke, försvarsmakten, det verkar spännande, det verkar intressant. Då är det ju den närmaste kompisen, det är den som man känner igen, det är den närmaste relationen man har. Och det kan ibland råka vara att det finns en bloggare, en tjejblogger eller om det nu heter så, som pratar och som vill prata om oss. Men vi kan lika gärna välja att kanske annonsera på den här bloggen. Därför att där vet vi att unga tjejer befinner sig. Mm. Och då kommer ni åt den målgruppen som ni kanske inte når på något annat vis? Nej, därför att vi vet att det är en normal ung människa i åldern 18-20 år. Det första man gör är inte att öppna Svenska Dagbladet och läser 4 sidor om försvarsmakten. Även om vi andra tycker att det är jätteintressant. Utan man hittar ju sin information någon annanstans. Facebook eller Twitter eller vad det nu månde vara. Och ska vi säkerställa att de når information, då ska vi finnas där också. Mm. Anna-Maria, det här är ju den typen av funderingar som ni också haft på Rikspolisstyrelsen. Och du har ju också arbetat fram strategi för hur man ska arbeta med sociala medier på Rikspolisstyrelsen. Berätta, vad är du har gjort? Vad har ni gjort? Vi har ju då utgått från polisens uppdrag. Ställ lite närmare. Ja. Vi har utgått från polisens uppdrag, minska brottsligheten och öka tryggheten. Det är grunden för vårt arbete på sociala medier och vi har ett tydligt syfte vad vi ska göra där. Vi ska förebygga brott genom att informera, vi ska lösa brott genom att gå ut och fråga allmänheten om tips. Informera vad polisen gör lokalt och sen handlar det ju väldigt mycket om dialog. Och det här gör vi då framförallt lokalt. Och för att finnas nära medborgaren såklart. Och vi har i dagsläget 100 Facebook-sidor och 50 Twitter-konton. Finns på Instagram och YouTube. Och totalt över 700 000 följare. Men nu har jag bett fram en handbok för hur man ska liksom uppträda på sociala medier och sådär. Vad är huvudbudskapet i den? Det har vi gjort. Och det som jag tror att som vi har gjort inom polisen som är ganska unikt är att vi har flyttat ut kommunikationsansvaret långt ut i organisationen. Så det är ju poliser på Södermalm, polisen i Västerås, i Nyköping och så vidare som sköter den här dialogen. Och självklart behöver de stöd. Så att handledning och utbildning. Och där är det ju en av utmaningarna för myndigheter i sociala medier. Det är ju dels det här med den juridiska biten. Vi har skyldighet att svara snabbt och att också se till att det inte står olämpliga kommentarer på våra sidor som vi kan... Vi svarar för vad andra skriver på våra sidor. Men det är inte risk då när man liksom släpper ut och man är ute på fält och så är man polis och man ser någonting och så skickar man iväg Twitter och så upptäcker man sen efterhand att det där var inte så himla bra egentligen. Jo, och det här är också någonting som alla myndigheter får brottas med innan man går in i sociala medier och även ha en levande diskussion under hela tiden kring hur man uppträder i sociala medier. Där har ju myndigheter ett jättestort ansvar. Jag tror vi ska be att få hälsa välkommen till vår panel nummer 2. Ni kan maka ihop er lite grann och lämna lite plats här i mitten. Så ska jag be att få hälsa välkommen till Carl Bergqvist, Silla Benke och Thomas Mattsson. Varsågod och kliva upp på scen. Och så vill jag också säga att har ni frågor, kommentarer eller undrar över någonting, ni får gärna skicka då fortsatta sms så ska vi se till att panelen får diskutera det här. Och då tänkte jag höra med dig, Carl Bergqvist, du är försvarsbloggare, du är mannen bakom Wise Men's Wisdom som jag har varit en blogg med väldigt inflytande och som har väckt våldsamma spekulationer om vem det var som kan ha rört sig bakom den här. Varför startade du bloggen? Kan jag säga att jag startade väl egentligen den bloggen för att jag kom inte fram i traditionella medier. Jag är en person som har väldigt stort behov av att uttrycka mig och... odla min intellektualitet genom att fundera kring saker och ting, analysera och så vidare. Och jag känner väl inte riktigt igen mig i all den rapportering som var kring försvarsmakten och försvarspolitik. Och när jag då skrev debattartiklar framförallt till exempel då Expressen och andra medier så blev inte jag publicerad. Du fick refuseringsbrev och sa tack för din ungefär. Eller också sa välkommen åter på insända sidan med 100 ord eller någonting liknande. Och då... Tänkte jag väl till lite grann och funderade, vår utrikesminister, han har ju väldigt stort genomslag med sin blogg. Så att jag kan väl starta en blogg och skriva av mig vad jag tycker om saker och ting. Sen tänkte jag att det blir ingen som läser den här, men sen så visade det sig att det var ganska många som började läsa den så småningom. Mm. Och det var ju utrikesministerns kollega, han som på den tiden hade Hessvan, som fick det att starta bloggen, för du blev lite lömsk på honom när han skrev slagen. Det är väl så det är porträtterat i media, och det är väl inte hela sanningen, men till delar, ja. Mm.
Din blogg har ju varit väldigt inflytelserik. Du har ju också fått väldigt många människor, tunga namn, att skriva på bloggen trots att den har varit anonym och så. Vad betyder det här med anonymiteten? Jag tror aldrig att jag hade blivit så, fått det här genomslaget som man påstår att jag har haft då, om jag hade varit den löjtnanten som jag var när jag påbörjade mitt skrivande. Eller bara en vanlig person, vem som helst. Utan det här var ju ett sätt att odla lite intresse och sen att jag tror det var så att jag presenterar en bild som många av mina kollegor inom Försvarsmakten, nu är jag här som privatperson, jag företräder inte Försvarsmakten, men som de känner igen sig i. Och man känner kanske inte igen sig riktigt i den försvarspolitiken som fördes heller, hur man uttryckte sig i vissa frågor där. Men det här gjorde att de började läsa det. Och sen så tror jag även att det var många andra som var intresserade av försvarsfrågor, även politiker, som upptäckte att det här är ju en annan lite grann version av det som diskuteras nu, som presenteras och som väckte intresse. Sen är det lite grann så också att i gammal media, om man får säga så, så är ju inte försvaret en stor fråga längre. Det har vi ju diskuterat nu redan under den här sessionen då. Och det finns ju bara ett begränsat antal journalister fortfarande som jobbar med det här. Det är väl i princip en och sen några som gör det på deltid. Och det här är väl ett sätt också att få ut mera information, liksom att få ytterligare källor. Och allt det som jag skriver, det är ju, jag rör mig bara med öppen information. Jag skriver ingenting hemligt. Det gör inte någon av mina bloggkollegor heller, tror jag. Men däremot så försöker vi, i alla fall jag, får det väldigt spårbart. Jag går till olika rapporter och dokument och länkar dem vidare. Så att, ja, vill man hitta igen informationen så finns det någonstans mer än vad jag presenterar. Så vad du säger är att allt det du använder, det är ju ändå öppna källor, öppen information, sånt som en normaljobbande journalist med lite tid skulle kunna gräva fram. Oh ja, det tror jag. Mm. Du blev ju avslöjad här för några veckor sedan. Och det var ju faktiskt utav dina motståndare som ju tyckte att du var lite besvärlig som förra debatt i år. Men de ville ju tysta dig. Motståndare vet jag inte, men de... Kritiker. De presenterade för mig som så att de tyckte att jag hade fått ett alldeles för stort inflytande i försvarsdebatten, och det var inte hälsosamt i ett demokratiskt samhälle att ha anonyma röster som var så inflytelserika, och att de fruktade att jag kunde vara ett verktyg för försvarsindustrin i dess ansträngning att exportera krigsmateriel. Och hur kommer du reagera nu då? Kommer du kunna våga skriva lika frifräsigt, frimodigt som du gjort hittills? Jag kommer väl att försöka skriva på samma sätt, men jag tror att jag får väl kanske moderera mig lite grann, i och med att nu kommer folk att misstänka, förväxla min yrkesroll med min privata roll då, som bloggare. Och det här gör jag ju som sagt helt privat, som privatperson. Det är inte någonting som jag gör mot Försvarsmakten eller för Försvarsmakten, för försvarsindustrin, mot försvarsindustrin. Men det var inte så många som trodde heller när du var anonym och skrev på Wisdom att det var en liksom vanlig medborgare med jobb i... Nej, och det var väl förmodligen lite grann det som lockade intresset, att det kunde vara vem som helst som satt i närheten. Och det har varit ganska kul när man varit och suttit och ätit lunch i högkvarteret och höra kollegor i Försvarsmakten diskutera min... Vem det nu skulle kunna vara då? Vem det skulle kunna vara? Sitter man vid bordet bredvid. Och du var rädd hela tiden att din pappa skulle avslöja dig? Ja, det har han väl gjort också. Jag kan väl säga det att jag är väl inte helt imponerad av alla, vare sig ofog eller journalister, då, med tanke på att skriver man in mitt namn och Luleå och söker på Google på bildsök, så får man upp en bild på mig i flygdräkt och som min far har gett till hembygdsföreningen där jag kommer ifrån, och de har lagt upp där. Och så ringer då journalister och frågar mig om bild på mig hela tiden och säger, ja, det där vet jag inte om jag vill ställa upp på. Ja, då kanske vi har ett tips då till framtidens grävande journalister. Då ska vi höra med er, Silla Benke och Thomas Mattsson, alltså den typ av bloggare som ju Carl faktiskt representerar här, och det inflytande som hans blogg har fått. Man kan ju dels se det som naturligtvis en rikedom, det stärker ju att vi får ytterligare kunskaper, men man kan ju också se det som ett underbetyg till traditionella medier, att man faktiskt inte kan förmedla den här typen av analyser i media längre. Borde ni inte... Borde vi kanske inte behöva sådana som Carl Bergqvist? Om ni har skött ett uppdrag? Ja, så kan man ju förenklat säga det. Men alla medier måste ju prioritera. Och bara för att man inte prioriterar just att ha en försvarsreporter betyder inte att man inte prioriterar någonting. Mm. Och från Sveriges Radios sida så skulle jag nog säga att vi har väldigt många likt personen bredvid mig. Fast inom andra ämnesområden. Jag tror att vi har kanske en av världens bästa Mellanöstern
experter till exempel, så följer man Cecilia Udén så vet man vad som händer i Mellanöstern. Följer man Thomas Ramberg har man full koll på inrikespolitiken. Sveriges Radio har haft en analog ekonomi som också ska räcka till en digital expansion. Det är klart att vi måste prioritera. Vi har inte en 100% försvarsreporter, det har vi inte. Men vi har en väldigt duktig politisk reporter som bevakar försvarsfrågor. Och jag tror att ändå Sveriges Radio stod för det största försvarsavslöjandet ganska nyligen, som ändå fick en försvarsminister att lämna sitt jobb. Därmed är det inte sagt att jag inte gärna hade haft en 100% försvarsreporter. Visst hade jag haft det, men det handlar om att prioritera en krympande ekonomi. Sen, vårt uppdrag tycker jag är ju att ta vara på den här kunskapen. Och det är det vi försöker göra. Vi bestämde 2010 att vårt uppdrag är inte att få publiken nödvändigtvis att komma till Sveriges Radio. Inte att lyssna på oss i radio eller att följa oss på nätet. Vårt uppdrag är att jobba tillsammans med publiken och ta journalistiken ett steg vidare. Och i det så handlar det om att ta tillvara publikens specialkunskaper. Där är ju Karl en sån person. Och omsätta det till något som också den breda publiken förstår. Vi har 3 miljoner människor som lyssnar på P4. Jag är inte så säker på att de hänger med i allting som står i Karls blogg. Men kan vi sätta in det i ett sammanhang så sprids ju det han skriver till en bredare publik. Det ser jag som också ett väldigt viktigt uppdrag. Mm. Man kan ju säga, konstatera, när vi tittar här på Oskar Westlunds bilder så visar det sig att Sveriges Radio i form av Ekot har ju behållit sin andel väldigt, väldigt väl när det gäller lyssnare och annat. Ja, men alltså det är ju vår stora utmaning. Vår produkt sviker oss inte. Än så länge i alla fall. Alltså vi har 7 miljoner människor som lyssnar på Sveriges Radio varje vecka. 5 miljoner som lyssnar på Sveriges Radio varje dag. Mm. Vi ska göra analog radio för dem. Mm. Samtidigt så ska vi inte bli som Kodak, Fat Cat, och luta oss tillbaka och tycka att vi är jätteduktiga och inte hänga med i den digitala expansionen. Hur gör man det? Ja, man måste trolla med knäna skulle jag säga. Och det är klart att då lyckas man inte få fram en riktigt duktig försvarsbloggare. Men man lyckas med mycket annat. Mm. Thomas, du lever ju på lite andra premisser än vad Silla gör här, som ändå får lite statliga anslag, licenspengar och annat. Du måste leva på annonsintäkter, du måste leva på lösnummerförsäljning, och får du inte ihop pengar. Och du ställs för test egentligen varje dag. Där har det ju varit oerhört tufft. Hur ser du på ett sånt fenomen som Karl Bergqvist och Wiseman's Wisdom? Jag tror man får ha respekt för att utrymmet på de här debattsidorna, som Karl säger, det är ju begränsat. Det är klart att det är ett begränsat antal tillfällen man kan skriva om Robot 15 där. Men sen är det klart att det är ett underbetyg till allmänna nyhetsmedier. Såklart att det är det. Jag tycker det är jättebra att det finns kompletterande liksom röster i den här debatten. Men man står inför de här prioriteringarna. Det är ju helt riktigt, som vi hör i den förra debatten, att Expressen och alla andra stora nyhetsmedier har ju haft, så att säga, reportrar på plats i Syrien oftare än vi har varit på Järvafältet innan det började brinna där. Naturligtvis är det så. Men man hamnar i den typen av prioriteringar. Vi valde under en period, att under ett par år, att ha en korrespondent i Afghanistan för att bevaka konflikten där. Men då väljer man bort någonting annat. Så det är klart att det här är ju inte, vi kan inte göra allting. Men det är klart att det finns kunskapsluckor. Jag var uppe och lyssnade på det pressmöte som statsministern hade efter sitt anförande, där media efter media efter media, Expressen inkluderat, stod och ställde frågor. Det var rätt likartade frågor. Och det var kanske inte frågor på den nivå som Karl skulle ställa heller. Så det är klart att det finns ett jobb att göra. Jag tror att svenska medier saknar specialkompetens inom vissa områden om man jämför med medier kanske i andra länder, större länder. Men man måste komma ihåg en sak apropå det som Oskar berättade tidigare, att de etablerade medierna står sig väldigt starka. Oskar visade siffror som visar hur så att säga, att konsumtionen av tryckta tidningar har minskat. Men man ska komma ihåg att 4,7 miljoner svenskar läser en tryckt dagstidning varje dag. Sverige är världens fjärde största dagstidningsmarknad per capita. Allt jämt. Och trots då att totalräckvidderna, Expressen har ju många fler läsare idag än vi hade tidigare, tack vare den digitala konsumtionen. Mm. Silla, du vill in där? Nej, men alltså, det är ju det här som är så fantastiskt idag. Vi har ju sociala medier. Och är vi inte rädda för sociala medier, utan inser att sociala medier har fördelar och nackdelar. För man kan ju faktiskt bli lurad också via sociala medier, ska vi komma ihåg. Men man kan också få ta del av väldigt mycket kunskapsinhämtning som man annars inte hade haft tillgång till som journalist. Ja, då blir det ju bättre för publiken. Vi har inte pratat om publiken här, tycker jag, överhuvudtaget. Jag menar, publiken har ju en möjlighet idag att faktiskt få ta del av Karls kunskap på ett helt annat sätt än bara för några år sedan, när sociala medier inte hade slagit igenom. Om vi som är traditionella journalister, som faktiskt inte är så mycket gammal media längre, vi är ganska moderna, tar tillvara på all den här kunskapen, omsätter den till journalistik, gör vår faktakoll och släpper in Karl innan vi gör våra grejer, nämligen ta med publiken från början när vi skapar journalistiken. Det är ju det som är så häftigt. Det gick ju inte för några år sedan. Karl först, och sen ska Thomas in, och sen ska släppa in er andra.
Jo, jag tänkte göra ett litet påhak bara på det där med gammal media jämfört med bloggar och så vidare. Jag hade ju aldrig kommit fram om det inte var för just gammal media. Så det som har gjort att jag har fått läsa det är ju egentligen gammal media. Jag har hakat på artiklar som har varit i media och använt de verktygen som finns för att knyta bloggar till aktuella artiklar. Och just det kan ju bli en väldigt styrka, precis som du säger, att man kan söka mer information. Om det, det finns ju då ett antal tidningar och radiokanaler och tv-kanaler och så vidare som utnyttjar sig av sådana verktyg, att man ser vilka bloggar som skriver om just det här ämnet. Och det tror jag är väldigt bra för demokratin, att man kan hitta mer information där. Mm. Sen är det ju upp till varje läsare att sålla informationen och se vad man tycker är sakriktigt och vad som är ointressant. Thomas? Jag tänkte på det här på gammal media och det faktum att vi hade Piratpartiet på scen här. Jag tycker ju att det är bra att etablerade medier frågar om tillstånd för att publicera bilder som upphovsrättsskyddade. Det är ju inte bara att googla och plocka en bild. Vad jag funderar lite grann på här, vi pratar om sociala medier och naturligtvis är det en tillgång och det, man har sänkt trösklarna för att kunna komma ut med ett budskap. Man behöver inte vara anställd på någon stor tidning, man behöver inte ha massa tryckpressar och en stor distributionsapparat, utan det är lätt att nå ut. Men vad som är lite problem är att om man tittar då på den traditionella journalistiken, att de ekonomiska villkoren i alla fall för dagstidningar och för papperstidningar och så har ju blivit betydligt annorlunda. Det har varit svårt att ta betalt digitalt, vilket innebär att man får skära ner rejält på redaktionell personal och redaktionella resurser. Och det är ju då där en del menar att det är lite problem. Du säger Karl att man får läsa, eller om det var Silla, sa att man får läsa det man läser, så får man sålla. Men var det inte detta traditionell media hjälpte till att göra tidigare? Att man ändå tillämpade en källkritisk granskning. Vad blir av källkritiken i den här snabba världen, den här snabba digitala världen, när man faktiskt inte har riktigt råd att ha de här kritiskt frågande journalisterna att sitta och ifrågasätta vad det är som skrivs? Har ni någon fundering för det? Ja, men självklart så ju färre journalister, ju färre har ju möjlighet att kolla källorna. Och källkoll tar ju tid. Jag är inte så orolig för Thomas faktiskt. Det går ganska bra för honom. Jag är mer orolig för de lokala dagstidningarna. Han får representera dagstidningen i stort. Han får representera en dagstidning på ett väldigt stort lokalt område, nämligen Stockholm. Och jag pratar om mindre orter utanför Stockholm. Och där har vi större problem, tycker jag. Speciellt när vi går in i ett val. Vi ska inte bara välja till EU-parlament och så. Vi ska inte bara välja till riksdagen. Vi ska välja en massa kommunala val. Och det finns färre och färre journalister utanför Stockholm som har möjlighet att faktiskt granska vad som sker utanför de stora städerna och som kan sätta in det i ett sammanhang för en ganska stor del av våra medborgare som ska gå och rösta. Det tycker jag är det stora problemet. Mm. Thomas, vill in där? Ja, men det är med nyheter på nätet som det är med försvarsförmåga. Alla vill ha men ingen vill betala. Och då, men det är faktiskt ett demokratiskt problem. Jag tror inte, alltså frågan om Järvafältet och Husby, det finns ju många områden i Sverige, glesbygdsområden, där man saknar liksom, företagsamhet, det finns låg sysselsättning och så, där det ändå inte blir bilar. Men om man sitter många i lokalen här som ska kriskommunicera ibland, jag tror det är fantastiskt med de här exemplen på människor som översätter till andra språk vad som skrivs i etablerade svenska medier. Men jag tror, och jag har inte sett någon riktig forskning på det, jag tror att konsumtionen av allmänna medier, det gäller både Sillas public service medier och som företräder kommersiella medier, den konsumtionen är låg inom vissa språkgrupper i Sverige. Och det är klart att det är en utmaning både för medierna och för myndigheterna eller för statsledningen ytterst, hur man ska nå ut med information om det verkligen är bråttom och krävs. Mm. Tänk släppa in ett lagerstända för försvarsmakten. Ja, men det låter som att media är den garanten som vi har för att säkerställa att källorna är korrekta och liknande. Hela medlemskapet nu bygger ju upp egentligen att det krävs en upplyst medborgare för att det här ska fungera. Men jag hade förmånen att få sitta med Niklas Svensson där uppe och prata om försvar. Han är kanske inne på sin, vad vet jag, 20:e direktsända timme. Men det är ju väldigt så här flöde, det finns ett utrymme för en myndighet att komma in och prata om det vi gör. Det är ju inte så att Niklas Svensson i den stunden kan bedriva någon slags källkritik på det jag säger. Så att, och det är ju väldigt likartat att komma ut från myndigheten i Facebook och annat. Så att det krävs ett stort ansvar i synnerhet från en myndighet som tar del i det här moderna medieklimatet. Oaktat var vi uppträder. Det spelar ingen roll om det är via Expressen eller Sveriges Radio eller via Facebook eller Twitter. Jag måste vara väldigt omdömesgill som avsändare och mottagaren måste vara aktsam med att det kan vara så att myndigheten inte alltid berättar allt det den kan. Och det innebär att vi flyttar ju väldigt mycket av det som tidigare var medias möjlighet att granska till medborgaren. Och vi kommer att kräva väldigt mycket av de här medborgarna att ha koll och förstå och kunna blicka förbi
all denna massiva kommunikation? Och det där tror jag är den stora frågan framöver. Klarar medborgarna av att vara så källkritiska? Gör de det? Vad skulle du säga, Svante? Jag tror källkritik är en av de stora utmaningarna i allt det här generellt. Alltså, och att det ställer stora krav på oss alla. Och någonstans är det ju så att någon 100% garant för sanning finns ju inte i några av våra sammanhang fullt ut. Det kan vi ju liksom inte lova 100%. Vi försöker. Vi har absolut den ambitionen. Både från mediernas sida utifrån deras uppdrag och från myndigheternas sida utifrån vårt uppdrag. Men det är ju liksom källkritik är oerhört centralt. Och här tror jag man också kan ta hjälp av de nya medierna. För de innebär ju ofta att saker och ting ifrågasätts och prövas och stöts och blöts och motbilder skapas och så vidare. Så att jag tror att man ska se dem som en resurs i det sammanhanget också. Mm. Inte bara som ett problem för att det står fel i sociala medier, utan det är lika mycket att det granskas och ifrågasätts och prövas. Att det ger kedjereaktioner, följdreaktioner och inlägg. Ja, på ett mycket hårdare sätt idag än vad det har gjort tidigare. Man kom undan med mycket mer förr än vad man gör idag. Oj. Alltså, man menar jag, myndigheter och medier kom undan med mycket mer förr än vad man gör idag. Än vad man gör idag. Anna-Maria? Jag tror att traditionella mediers roll... Om du pratar mot mikrofonen så hör alla det. Betydelsen av traditionella medier tror jag ökar i och med det här nya medielandskapet snarare. Just med det här i åtanke med källkritik, kritiska granskningar och så vidare. Mm. Fast vi har ju sett ändå, nu pekar du på Erik, att det kan ju vara så att myndigheter eller de som kommunicerar för myndigheter alltid inte kommunicerar sanningen, eller de kanske inte alltid riktigt hederliga, man kan kommunicera fel. Men det kan ju också finnas, och det kan ju vara misstag som händer och det korrigeras förmodligen då så småningom. Men det finns ju också de som kanske vill plantera felaktiga nyheter, aktivt desinformera. Hur kan vi skydda oss mot den typen av händelser? Vi har ju sett att detta skett till exempel inom ekonomin när det gäller börsnyheter med effekter på insiderhandel och annat. Vi skulle ju också kunna tänka oss i en krissituation att man gick ut med desinformation som man lyckas plantera och sprida snabbt. Hur skyddar vi oss mot sådant? Alltså, det första antagandet är ju självklart att alla myndigheter talar sanning alltid. Det är liksom mitt grundantagande, även från min myndighet. Det är vi helt övertygade om alla här. Så är det självklart. Men däremot är det så att en myndighet kanske inte kan berätta allting som man skulle vilja veta. Pratar vi den senaste rapporteringen till exempel som Expressen just hade om ryska påsken och nya uppgifter. Även om jag skulle vilja, så vore det fascinerande spännande att få vara med i den diskussionen. Jag kan inte berätta. Vi röjer inte vad vi vet och vad respektive vad vi inte vet. Så det, där ligger per se. Så att även där är det ju, hur säkerställer man att man inte har en planterad nyhet? Det handlar ju bara återigen att alla som är avsändare av information, oavsett om det är i det här fallet är myndigheter, kontinuerligt över tiden uppträder konsistent, trovärdigt och faktabaserat. Det är ju det enda sättet att säkerställa att medborgarna har ett förtroende för kommunikationen hos en myndighet. Det är väldigt lätt att plantera en nyhet i ett väldigt massivt medieflöde. Och bara på den senaste veckan så har jag haft flera planterade nyheter med pressmeddelanden som har gått ut utan första källkritisk granskning. Och därför måste man från myndighetens sida, från Försvarsmaktens sida, vara så kontinuerlig och konsistent så att medborgarna känner igen sig att det här är ju information från Försvarsmakten. För den är paketerad och utformad och brukar vara trovärdig. Så att man kan se igenom att det här är någon falsk försvarsmakt. Mm. Det har ju hänt illa flera gånger tyvärr att en del nyheter som kommit ut på sociala medier har snappats upp fort och så har kommit ut också i traditionella medier. Och det blir ju traditionella medier lite grann någon typ av garant, alltså en sanningsgarant. Står det i traditionella medier så är det sant, och så har det visat sig vara fel. Hur kan man värja sig mot det? Hur kan man värja sig mot att viljan till snabbhet att nå ut inte blir för stark gentemot kontroller utav källor, är det här rimligt eller inte rimligt? Ja, men det är klart att det finns inga garantier för det, men vi måste ju samtidigt komma ihåg att man alltid kunnat plantera en nyhet även innan sociala medier. Det kunde man 1925 när Sveriges Radio startade också. Så att det handlar ju om vanlig källkritik, och det handlar om två av varandra oberoende källor fortfarande, och det är inte två personer på Twitter. Det är inte två av varandra oberoende källor. Det är ofta samma källa. Och på Sveriges Radio så säger vi ju att jag menar, i det här snabba medielandskapet för oss som har den högsta trovärdigheten av alla medier, så är det klart att det är viktigare att vi har rätt. Vi kan inte ha fel så himla många gånger utan att vi ska förlora vår trovärdighet. Och trovärdigheten är ju den starkaste bidragande orsaken, tror jag, till vårt varumärke. Så då får nog Thomas och Expressen kanske vara snabbare än vi om han har fel och vi har rätt, hårdraget. Men
Det är svårt. Och man måste vara väldigt aktiv på sociala medier hela tiden för att kunna se bakom. Och det är det vi försöker jobba med våra journalister. Det går inte att bara gå in och ut och vara där någon dag. Utan vi har sagt att sociala medier är en del av Sveriges Radio. Vi har gett ut den enda, vad jag vet, handboken i hur man som journalist ska hantera sociala medier. Både som arbetsverktyg, men också vad man måste tänka på. Den har översatts till engelska, den sprids över hela världen just nu. Och det är ett sätt som vi har gjort. Och vi har en väldigt livlig diskussion. Retweets, alltså när man skickar en tweet vidare och sätter Sveriges Radios varumärke på den, får inte ske utan att man faktiskt har kollat fakta. Sen kommer vi säkert missa och vi kommer säkert göra misstag och jag kommer säkert få äta upp allt jag säger nu. Men det är väldigt, väldigt viktigt. Thomas, hur gör man för att undvika att hamna i situationer med att publicera nyheter om släktingar till diktatorer som påstås blivit upphetsade över hundar och annat? Ja, den uppgiften kom ju från partitidningen i Kina, i Peking. Två kinesiska dagstidningar som skrev det och det förmedlades av nyhetsbyråer och sen av svenska medier. Och ganska så snabbt så publicerades det motuppgifter från BBC och Washington Post och då var medierna snabba att nyansera sig. Jag tror att i det ekosystem som nyhetsförmedling utgör så är det nog rimligt att till exempel svenska redaktioner citerar stora internationella nyhetsbyråer. Och anger att man citerar dem. Ja, absolut, naturligtvis. Men journalistiken är ju inte... Vi fick ju höra idag att världen är inte fullkomlig. Och det är klart att då är inte journalistiken det heller. Några av de största så att säga, medieskandalerna under de senaste åren som har varit, de har ju kommit från organisationer som New York Times och BBC med stora resurser. Men inte ens där är man... Alltså, New York Times har ju en rättelsespalt som är längre än alla svenska dagstidningars varje dag. Så att man måste nog vara beredd på att tyvärr så kommer det förekomma fel. Man kan jobba för att minimera dem, men det kommer tyvärr att förekomma fel i journalistiken. Och det är jätteviktigt att man är källkritisk. Jag tror inte att man i sånt här sammanhang så att säga, behöver vara för orolig om man är en myndighetsperson. För svenska myndigheter är generellt sett väldigt bra på att informera. Alltså det som vi uppfattar, det finns naturligtvis enstaka exempel och Silla kan ju berätta om Saudi-affären och det finns andra exempel på där man motverkar, ofta i Göteborg då händelsevis, där man inte vill att allt ska komma fram om hur skattemedel används. Men generellt sett så är svenska myndigheter och offentlig förvaltning bra på att informera. Försvarsmakten är ett föredöme. Polisen har en del att jobba med sen man ändrade sitt radiosystem. Och så. Men jag tror inte man behöver vara för orolig. Frågan är vad som händer vid en kris. Mm. När vi inte kan ladda våra mobiltelefoner, när internet inte fungerar. Då lyssnar man på radion. Då har man en radio med batteri. Ja, jo, men de batterierna räcker ju bara en begränsad tid också. Ja, det de tror finns jag, i alla fall att köpa. Där tror jag vi, både medier och myndigheter, har en del utmaningar kvar. En del utmaningar kvar. Jag vill höra med er igen, alltså ni företräder myndigheterna här. Jag vill envisas lite grann med det här, just alltså i en krissituation. Där man kan tänka sig att en fientlig stat eller fientliga krafter eller fientliga organisationer försöker infiltrera det informationsflöde som kommer från myndigheter som vi då litar på. Hur kan vi hantera det? Hur stora är riskerna där? Hur kan vi hantera liksom, situation om det blir en krissituation som uppstår så kommer det ut en massmeddelande från försvarsmakten som verkar vederhäftigt och klokt? Signerat Erik Lagersten. Ja, alltså det är ju... Att information, det kallas ju på militärspråk för informationsoperationer. Det vill säga att det är ett vapen som man kan använda mot en motståndare. Mm. Och det är ju ingen lek. Det vet vi ju att aktörer i världen använder sig av i syfte att påverka. Och det är ju inte så att det är ett enkelt twitterflöde som bara uppstår. Utan det är ju mycket elaborerat, utvecklat, genomtänkt. Och det är förmodligen bland det svåraste man kan skydda sig mot. Därför att i likhet med Sveriges Radio så menar jag att de myndigheterna som står här framme plus möjligtvis rättsväsendet också baserar sin legitimitet just på trovärdigheten, på det förtroende som vi uppbär hos medborgarna. Och i en krissituation, om vi skulle hamna i en konflikt, om inte medborgarna känner förtroende för Försvarsmakten, att vi löser uppgiften. Men det är en sak nu att vi ser lite medierapportering om att vi inte idag här löser uppgiften. Det verkliga allvarliga kommer om vi inte löser en konflikt. Förtroendet för staten Sverige baserar sig på att man känner tilltro till de här myndigheterna, på media och ett antal andra institutioner. Om det kan naggas i kanten genom en informationsoperation så riskerar man ju inte, man riskerar väldigt mycket, inklusive staten Sverige. Och därför är det ju så att då måste man skydda sig mot det precis som man skyddar sig mot andra verkansmedel. Så vi för resonemang om hur ska vi göra för att hantera en utländsk makt som angriper Sverige, inte med kryssningsmissiler eller med vapen, utan med cyberkrigföring. Och det är en planläggning precis som annan krigsplanläggning. Mm. Mm.
Det som jag känner här är också att traditionellt sett så kanske man har vunnit sin trovärdighet genom vem man är. Om man är Sveriges Radio eller man är Försvarsmakten eller polisen. I det nya medielandskapet så tror jag att trovärdighet mer och mer är någonting som man ständigt aktivt måste förtjäna. Det gäller både medier och medborgare. Och där är möjligtvis en skillnad, men kanske också i någon mening ett förhållningssätt som man kan använda just för att möta den typen av kriser. Jag skulle gärna vilja göra ett annat perspektiv på kriskommunikation och koppla tillbaka till när Karin Hugelius berättar från Filippinerna om de köer som hon såg där. För att ladda mobilbatterierna. Ja, köer för att fylla på vattendunken, köer för att få medicinsk hjälp och köer för att ladda mobiltelefonen för att kunna ringa ett samtal. Vilken kö är längst? Jo, det är den för att ladda mobiltelefonen för att ringa ett samtal. Och jag skulle vilja titta på kriskommunikation ur det perspektivet. Vad är mänskliga behov? Är det att få nyheter eller är det att själv också kommunicera? Och hur är det så att vi behöver förändra synen på vad som är grundläggande mänskliga behov i ett samhälle där vi faktiskt är vana vid att kunna kommunicera? De människor vill kunna göra det, vill kunna berätta själv om hur läget är där man befinner sig, vill kunna kommunicera med sina vänner, vill kunna delta i arbetet, vill kunna organisera sig, kommer att göra det om möjlighet finns på ett helt annat sätt än vad vi traditionellt sett har byggt upp kriskommunikationsarbetet för allvarliga kriser i Sverige. Det innebär att medborgarna, individerna själva blir sändare, inte bara mottagare? De kommer vara både och på ett annat sätt. Det är jag helt övertygad. De ser sig som både och. Vi ser det redan idag i samband med askmolnet när det drabbade Sverige, hur människor organiserar sig. Facebookgrupper för att skjutsa varandra från kontinenten hem. Vi ser hur man skapar lägesbilder tillsammans, crowdsourcing. Det är inte så att det är myndigheterna och medierna sitter på informationen och förmedlar den utåt, utan ibland skapas bilderna där i det samspelet på ett helt annat sätt. Och det behovet som vi människor har av att kommunicera, som hela tiden bekräftas i vardagen, och vad händer med det i en krissituation? Jag ska bara höra om vi har fått några frågor. Vi har fått lite frågor här eller kommentarer. Vi ska se vad de kommer. Då ser vi. Här blir lite fråga till er. Givet att gammelmedia, jag ber om ursäkt för att vi kallar er gammelmedia, men ni förstår vad vi menar. Det är kärleksfullt menat. Givet att gammelmedia inte kan och myndigheterna inte vill informera, vem ser ansvaret att berätta, den anonyma bloggarens? Vad säger ni? Ja, men det där är väl exemplet med Edward Snowden. Alltså, det kommer alltid krävas visselblåsare såklart. Mm. Jag tror nog att i ett land som Sverige så ser jag inte något omedelbar risk för att nyhetsmedia inte vill berätta det som är relevant. Men det är klart att i en krissituation så kan det uppstå. Det har vi haft exempel på från andra världskriget, att medierna tillämpar en självcensur. Då är ju inte världens äldsta tryckfrihetsförordning värd någonting. Och det är klart att i det läget så kan det finnas möjligheter för anonyma bloggare att tillhandahålla information. Jag tror verkligen, som Svante sa tidigare, att det här med att folk vill informera själva. Vi såg det under tsunamin i Thailand, att det som de första reportrarna som kom dit, som åkte samma dag som vågen hade dragit in, de fick väldigt mycket jobba med att låna ut sina telefoner, för svenskar som de träffade ville liksom kommunicera hem att de levde. Så att jag känner verkligen igen det. Och där samspelar ju också, man använder ju etablerad media för att efterlysa andra anhöriga, så att det blir ett sorts samspel mellan medborgaren, myndigheterna och media. Erik vill komma in och sen Anna-Marie. Jag tror att de flesta moderna myndigheter nu och i framtiden vill informera. Det är liksom ett grundantagande. Den här föreställningen att vi inte skulle vilja berätta, den är för mesta baserat på fördomar om hur myndighet kanske borde vara. Ur vår synvinkel, vi vill berätta så mycket som möjligt. Sen finns det några begränsningar kopplat mot sekretess. Men vi är som en enskild medborgare i den bemärkelsen. Vi vill berätta om oss själva. Vi mår bra av att höra oss själva i media. Jag gillar att se mig själv i tv. Alltså jag kan berätta för att rikskriminalchefen som kommer uppträda här senare kommer inte vilja berätta om hur det gick till när man lyckades få loss de här två svenska journalisterna i Syrien. Så det är inte alltid så att man vill berätta eller kan berätta. Vi journalister eller vill något. Silla. Nej, men alltså, vi är ju nu på väg in i ett samhälle, om inte redan är där väldigt mycket bygger på IP. Alltså
Näten måste funka och elen måste funka. Om jag var myndighetschef så skulle jag nog ägna rätt mycket tid åt att fundera på det. Det måste inte blåsa så väldigt mycket i Sverige innan inget av de där två sakerna funkar. Och då är frågan, hur ska medborgarna kommunicera med varandra och hur ska ni få ut er information? Ja, men det är, Japan tycker jag under den senaste tsunamin och jordbävningarna, jättetydligt exempel. Gick inte att göra någonting. Inga bominnät funkar, ingen el funkade. Och där har ni ett jätteproblem. För nu bygger vi upp ett kommunikativt samhälle som bygger på att det här fungerar. Mm. Och där vi är otroligt sårbara. Vill du in där, Thomas? Nej, men det är klart att det där är en utmaning för medierna. Alltså enveckasförsvaret kan man ju prata om, men medierna måste ju fortsätta efter en vecka och rapportera. Och i de områden där det är krig och konflikter, där fortsätter ju medierna att rapportera. Det finns ju en rad sådana exempel. Oslobodjen i Sarajevo var ju ett sådant exempel där hela så att säga, civilsamhället nästan raseras runt omkring, men tidningen kommer ut ändå. Och det är klart att vi kommer, jag menar, det finns många exempel från runt om i världen där man distribuerar tidningar med hemliga kurirer och väggtidningar och flygblad och allt. Och den här nyhetsförmedlingen måste ju liksom fortsätta också om det inte finns någon el eller någon, så att säga, någon IP-tillgång. Mm. Vi kommer imorgon gå in och titta lite närmare på ett område där det behövs mycket media, eller media har försökt rapportera och i krissituationer. Det gäller Syrien och den diskussionen kommer vi ta eftermiddagen imorgon. Det börjar bli tid att runda av lite grann här. Jag har inte sett några fler frågor. Men då frågan är om mediernas makt och ansvar. Vad ska man svara på det? Vem är det som har makten? Vem är det som sätter dagordningen? Om jag skulle säga så här, att jag skulle säga att ni har makten allihop. Traditionella medierna fick vi höra tidigare har fortfarande väldigt stort och väldigt starkt inflytande. Myndigheter har ju också väldigt utökade möjligheter att kommunicera. Bygger mycket på trovärdigheten naturligtvis, men söker sig nya kanaler och når ut. Och inte minst en person som du, Carl Bergqvist, som är en självständig bloggare som lockar läsare och som håller tummen i ögat på såväl myndigheter som politiker och andra och har ett stort inflytande. Har vi då landat i någon konsensus som vi kan vara glada och nöjda med? Erik protesterar. Nej, jag vill bara säga att jag menar att vi har ett enormt ansvar allihopa. Mm. När vi har som mest trafik en månad, då har vi mer tittare än vad TV4 har. Alltså när vi har en belastning. Och det är klart att då måste jag som avsändare den informationen tänka efter vad det är jag skickar ut. Mm. Så att det ligger ett enormt ansvar i ett förändrat medieklimat på oss som myndigheter när vi kommunicerar. Mm. Silla? Nej, men jag tycker att vi alla, det är ju bara tittar här rummet, jag tror de flesta här har en smartphone, troligtvis betalad om någon annan än sig själv med free surf. Alltså, så ser ju inte verkligheten ut. Och så kanske den absolut inte kommer se ut när de som snart har lett oss in i detta beteende, nämligen de som äger datatrafiken, inser att man kan snart börja ta rätt mycket betalt. Då har vi alla ett ansvar för att se till att vi inte får en gigantisk informationsklyfta i Sverige där halva befolkningen sitter där och inte kan hänga med. För de har tre ungar som inte har någon mobiltelefon med frisurf för det är ingen som har råd att betala. Det blir en jätteutmaning tror jag. Och då ska det bli intressant att se vad vi gör med all vår makt. Och det är en fråga som vi kommer fortsätta diskutera och därmed vill jag säga stort tack till panelerna. Vi kan väl ge dem en applåd. Och då mina vänner så har ju en lång och intensiv och jag hoppas att ni också har funnit en intressant dag nått sitt slut, nämligen den här första dagen på Folk och Försvars rikskonferens här i Sälen. Nu är det slut för dagen. Det blir mingel i pianobaren klockan 19.30 och sen blir det middag klockan 20.00. Och imorgon så återsamlas vi här klockan 12.30 och då ska vi få lyssna på Stefan Löfven, Socialdemokraternas partiledare. Välkomna tillbaka då.